Vi är en familj. Vi är en familj. نحنا حدا سدرائنا. Familjen är inte liten. Familjen är inte liten. إتا سدرا نشتي أيقونة. Familjen är stor. Familjen är stor. إتا سدرا عباية. Kommer ni från Etiopien? Kommer ni från Etiopien? ካብ ኢትዮጵያ ዲኹም መፂኹም? Nej, vi kommer från Eritrea. Nej, vi kommer från Eritrea. No, ካብ ኤርትራ ኢና መፂና. På vilket hotell bor ni? På vilket hotell bor ni? ኣበየናይ ሆቴል ትቕመጡ ኣለኹም? Hur länge har ni varit här? Hur länge har ni varit här? ክንደይ ግዜ ዝኣክል ኣብዚ ነርኩም? Hur länge stannar ni? Hur länge stannar ni? ንክንደይ ዝኣክል ግዜ ኣብዚ ክትጸንሑ ኢኹም? Trivs ni bra här? Trivs ni bra här? ኣብዚ መቺኡኩም ኣሎ ዶ? Har ni semester här? Har ni semester här? ኣብዚ ናይ ዕረፍቲ ግዜ ኣለኩም ዶ? Kom och hälsa på mig någon gång. Kom och hälsa på mig någon gång. ሓደ ግዜ መፂኡኩም ሰላም በሉኒ? Absolut. Det ska vi göra. Absolut. Det ska vi göra. ብርግጽ ክንገብሮ ኢና? Här är min adress. Här är min adress. ኣብዚ ኣለኩም ኣድራሻይ? Ses vi imorgon? Ses vi imorgon? صباح ክንራኸብ ዲና? Tyvärr har jag annat för mig. Tyvärr har jag annat för mig. የቕሬታ ካልእ ጉዳይ ኣለኒ? Vi ses snart. Vi ses snart. ኣብዚ ሓፀረ የራኸበና? Hej då. Hej då. Ciao. Var är vi? Var är vi? ኣበይ ኣለና? Vi är i skolan. Vi är i skolan. ኣብ ቤት ትምህርቲ ኣለና? Vi har lektion. Vi har lektion. ክላስ ኣለና? Det där är eleverna. Det där är eleverna. እቲኦም ተማሃሮ እዮም? Det där är lärarinnan. Det där är lärarinnan. እቲኣ መምህር እያ? Vad gör vi? Vad gör vi? እንታይ ንገብር ኣለና? Vi lär oss. Vi lär oss. ንመሃር ኣለና? Vi lär oss ett språk. Vi lär oss ett språk. ቋንቋ ንመሃር ኣለና? Jag lär mig engelska. Jag lär mig engelska. እንግሊዝኛ ይመሃር ኣለኹ? Du lär dig svenska. Du lär dig svenska. ንስኻ ሽወደነኛ ትመሃር ኣለኻ? Du pratar väldigt bra svenska. Du pratar väldigt bra svenska.
بتعمي صبغ شودنኛ إخا تزارب Att lära sig språk är intressant. Att lära sig språk är intressant. ቋንቋ መምሃር መሳጢ እዩ Vi vill tala med människor. Vi vill tala med människor. ምስ ሰባት ክንዘራረብ ደሊና ኣለና Samuel är från Stockholm. Samuel är från Stockholm. Samuel ካብ Stockholm እዩ Stockholm ligger i Sverige. Stockholm ligger i Sverige. Stockholm ኣብ ሽወደን ትርከብ Hon talar svenska. Hon talar svenska. ንሳ ሽወደነኛ ትዛረብ እያ De är från Asmara. De är från Asmara. ንሳቶም ካብ ኣስመራ እዮም Stockholm är en huvudstad. Stockholm är en huvudstad. Stockholm ርእሲ ከተማ እያ Jag läser. Jag läser. ينبب ኣለሁ Jag läser en mening. Jag läser en mening. ሓንቲ ምልእቲ ሓሳባት ينبب ኣለሁ Jag läser ett brev. Jag läser ett brev. ሓንቲ ደብዳቤ ينبب ኣለሁ Jag läser en bok. Jag läser en bok. መጽሐፍ ينبب ኣለሁ Jag skriver en bokstav. Jag skriver en bokstav. ሓንቲ ፊደል ይጽሕፍ ኣለሁ Jag skriver ett brev. Jag skriver ett brev. ደብዳቤ ይጽሕፍ ኣለሁ Jag räknar. Jag räknar. يغوصر ኣለሁ Jag räknar ንኣብነት ክሳብ 10 Jag räknar upp till 10 ክሳብ 10 ይغوصر ኣለሁ ወይ ድማ ገንዘብ ምቁፃር ክኸውን ይኽእል Hur mycket är klockan? Hur mycket är klockan? ሰዓት ክንደይ ኣሎ Klockan är ett. Klockan är ett. ሰዓት ሓደ ኣሎ En minut har 60 sekunder. En minut har 60 sekunder. ሓንቲ ደቂቕ 60 ሰከንድ ኣለዋ En timme har 60 minuter. En timme har 60 minuter. ሓንቲ ሰዓት 60 ደቂቕ ኣለዋ En dag har 24 timmar. En dag har 24 timmar. ሓንቲ መዓልቲ 24 ሰዓታት ኣለዋ Hur många timmar jobbar du i en vecka? Hur många timmar jobbar du i en vecka? ኣብ ሓደ ሰሙን ክንደይ ሰዓት ኢኻ ትሰርሕ Jag jobbar 40 timmar i en vecka. Jag jobbar 40 timmar i en vecka. ኣብ ሓደ ሰሙን 40 ሰዓታት እየ ዝሰርሕ Jag jobbar som servitör. Jag jobbar som servitör. كم أساسي እየ ዝሰርሕ